What's up Airsofters? Peter här från The Unit Airsoft. Idag har vi del 2 av 4 från Labs Operators Game 2 från tampongfabriken. Det här är då uppdrag 2. Och det gick ut på att vi skulle hitta bombtillverkaren och få henne att tala om vart 2 bomber var lokaliserade i byggnaden. Vi skulle sen då ta bombtillverkaren och bomberna upp till helikopterplattan som var lokaliserad på taket. Och vi skulle döda alla fiender som vi stötte på. Ja. Prova kanal 3. Det är grönt. Jag kollar. Ja, rummet där. Kolla rummet, Henke. Det är första gången vi lirar på tampongfabriken, så att vi är lite osäkra på hur alla byggnader ser ut. Okej. Klipp på. Där skulle Henke plocka fienden, men han hade bössan på sig. Gör ett nytt försök. Ta honom. Okej. Ja, håll. Lund visiterar den här och hittar en pistol i om du fick en. Var ligger rören? I rum. Vilket rum? Vart i rummet? Vilket rum? Var? Jag ska veta var. Jag kan visa vägen. Samma våning som vi är på? Ja. Nu går vi dit fort som fan. Jag är säker på att vi går tillbaka, eller? Jag tycker du. Ja, du har det. 12 minuter kvar. Kom igen. Jag tar tältet. Ja, gör det. Vänta lite. Är vi nära? Vi väljer att gå samma väg tillbaka eftersom vi redan har säkrat den hyfsat, så att det kan gå ganska fort tillbaka. Vart ska vi? Rakt fram. Kom igen, snabba ryck. Jag har inte mycket tid här. Kom igen, snabbt ut, säkert. Vart? Här, gå in och kolla där. Någon? Robert! Kolla här. Säg vad det är, vilka rör är det? Ett rör, nästa rör, snabbt som fan. Övervåningen. Är du helt säker? Ja, vi hittar en bomb här och nu talar hon om för oss att den andra bomben ligger på övervåningen. Nej, det är sant. Ja, du får väl leta upp dem. Ja, jag letar upp dem. Annars får jag köra så här. Ja, då går du bak med mig. Tänk att gå först. José Henrik kom. Snabbt upp nu, gubbar. Och lämna den bakom. Task force, act, artemis. Vi fick inte tillbaka kartan!
Kom igen nu gubbar. Upp, upp. Först. Är vi på rätt sida av byggnaden för röret? Nej. Jag tror första röret. Nej, vi måste till andra sidan byggnaden gubbar. Pappa, pappa! Ge dig! Ja, fortsätt, fortsätt. Kom igen. Nej! Jag håller höger. Kolla vänster. Jag tar kolla vänster. Kolla vänster. Akta. Stopp! Bär! Håll ut sen. Armen, armen. Ja, bra. Kör då i den där. Hej. Ställ där, titta in i honom. Ja, det är ingen bleed out centimeter. Och du kan respawna direkt. Du slipper ner. Han är på höger sida. Han är din enkel. Det var du spawna. Stå kvar. Titta in i hörnet. Titta in i hörnet. Ja, ja. Kolla höger med dig. Bra. Ja, vi kollar höger. Ja. Jack. Ja. Jag har din karta tillbaka. Okej, bra. Vill du ha den? Lagen kanske vill ha den om... De har varit inte den. Han är träffad. 9.30 kvar. Kontakt på vänster sida. Titta fram. Vänster sida, kontakt! Vi kommer bakom här. Ja. Vi trycker på här. Nej, jag misstagade att gå före henne. Ah, jag var knivad i armen. Stanna! Håll där. Alltså, ah. Hon har sin jävla kniv alltså. Nej, armen. Är vi bara här va? Vi rispar. Det är varsan en däck. Ja. Ja. Har man andra slutet på gången? Nu kör vi. 8.30 kvar. 8.30 kvar. Vart? Jag håller vänster. Han är längst ner till vänster. Längst ner till vänster. Längst ner till vänster. Längst ner till vänster, ser du honom? Ska vi söka igenom alla rum på vägen ner? Kör. Ja, ja, ja. Från Istan var den här sista staden, det är den som är viktig, sen tar vi toppen. Vart är sista staden? Längst ner till höger. Längst ner till höger. Okej. Okay. Ja, vi trycker på nu då. Bra. Håll rakt fram. Fråga hur många de är. Det är ingen som har frågat det. Vem är till väster? Har du träffat eller? Ja, den är träffad. Bra. Han är träffad. Ja, ta upp en hit då. Vart är den? Skynda dig. Här inne. Tackar. Ja, just det. Jag ska kasta den golvet nu och spränga oss alla. Ja, eller så skjuter jag huvudet. Släpp den. Sådär, då har vi hittat två bomber och då var det bara att ta oss upp till helikopterplattan. Vem var den andra granaten? Ja, kör vi. Upp. Jag är med. Ja. Håll i händerna bakom. Håll händerna bakom. Ja. Kör vi. Det kommer två bakom oss också. Är de respawnare? Nej, de får inte respawna. Nej, jag känner igen från labbbil. Vi har två dörrar till höger. Ja, jag vet. Den här kan man gå igenom. 6 minuter. Kom igen. Jag tar höger. Det är getingbo där inne. Ja, okej. Skit i det, skit i det. Som sagt, hade vi spelat här förut så hade vi nog vetat att det bara var att kliva upp här direkt. Lugnt. Kom igen, kom igen, kom igen! Upp med islan, skynda dig! Skynda, skynda, skynda! Time! Bra!
jobbat. 5:26 kvar på uppdraget. All right, det där var slutet på del 2 av 4 från Labs Operators Game 2. Se till att prenumerera på vår YouTube-kanal så missar ni inte del 3 som kommer snart. Ni får jättegärna följa oss på Instagram också. Unit Airsoft heter vi där. Lägger upp lite bilder och videos. Right, vi syns snart igen. Shadow.